Herregud. Det är kustbevakningen, eller vad är det där för något? Det är fin. Det var ingen vidare start där. Det satt så lite som ett sätt att kul. Ja, det har varit en snabb situation. Ja. Men så är det bra. Det kan vara långt bak jag kom på den där. Mm. Det är tre till här bakom, eller? Ja, det är det. De kommer för sen. Ja, jag vet inte. Om det är skarv. Jo, det är det. Jag tror det. Har det så ut den där? På den vänstra. Jag tror det var en som gick av lite där. Ja, bra. Nu får det inte vara för långt. Kommer de? Ja. Lite ut till vänster. Ja, de tar höjd, va? Ja. Kommer de? Ja. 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 Då blir jag min sann. Ja. Ja. Härligt. Du kan ta fram kaffet och sätta dem igång och flyga. Mm. Det blir kaos i skåren. Äntligen. Han satt långt innan ja, den där. Ja, bra. Räka. Han tog in fint den där. Ja, han kom ju. Det var 50 meter. Ja, det var ett tag han kom in på. Här och så. Mm. Smacka hoppar. Ja, bra. Det var välbehövligt med skutten. Mm. Kommer han? Ja, för fan. Ta den högre. Att de mäter. Härligt. Ja. Då börjar vi känna igen då. Med svingen. Vänta, kom och försöka. Ja, för fan. Ja, de kommer det. Jo. Ja. Men lägg plugg i för helvete. Ja, jag håller väl på. Där han blir där. Ja. Herregud. Det gick nog. Ja, ja då. Fick han allt. Två plugg. Får vi se, den fick man på film där. Det spörs. Ja, amatörfilmar. Dog han eller? Han blev det. Härligt. Ja, bra upptäckt. Han kom fort på det. Ja, det gjorde han. Det är snyggt. Ja. Jävla hökögon du har. Mm. Ibland så. Perfekt. Ja, du får skjuta.
Och slå vingen på. Torkar den. Ja, vad helsike då. Vad fasen. Fan, är det bowling vi håller på med eller vad är det? Vad helsike. Tusan. Ja, det blev nästan en spärr va? Eller vad blev det? Ja, det där då. Tre käglar va? Och en vinge. Hur många pojare ser lättare sen också? Fan, det är väl en morfar när han med sitt jävla... Segerflyg. Ja, visst det. När han var där. Kraften är på... Just det. Ja, det var fint väl. Ta in. Hur är det med en vinga som sticker ut? Jag vet inte, vi får se om det dyker upp någon. Kommer han då? Var är de då? Åk framför. Fy fan. Ja, då går den där. Ladda om. Kommer mer därifrån. Ner. Fan, jag måste ut och skjuta ihjäl. Ja, men ner. Ta de här först. Fan, jag måste skjuta. Ja, men ta de här först nu. Här kommer det. Nu får vi nöja oss ut då. Ja. Vi måste ändå samla upp lite där. Nej. Retlig rök. Fan också. Kommer de väl? Ja. Kommer det ur andra skäret. Ja. Kommer upp den här då? Kommer upp den? Var med på den andra. Ladda om lite kvickt. Ja, bra. Vilken tur att den... Den ena tar över. Den andra han ja. Landade i vattnet och... Där dackar han. Ja, där ja. Han kanske inte hörde skottet. Ja, vi får avvakta. Fan, kasta då. Fy fan, förlåt. Förbannad balla också. Fan, kasta den där. Det var båten eller något som blänkte. Ja. Passan också, vad fint. Ja, syn. Fan, är det aluminiumet på aktern eller? Kast ju. Det var inte så svårt skott. Där då. Ja, bra. Ja, då plötsligt händer det. Just det. Någon där triskroppet, vet du. Det har vi inte med på. Jag satt och kollade på den andra och dök upp den. Nu får vi trycka till på den där. Den där. Hur mycket är vi uppe? Vad ser jag? 22. Det är det bästa vi har skjutit hittills här på den här korta tiden på det här stället. Ja. Ja, vi har sett mycket skarv. Hoppas att det hänger in. Saltfisk också. Den där var weasy va? Ja det. Han måste ju dö den där. Ja, han dök ju jorda. Den måste ju ut med båten. Ja, där kom han upp. Ja nej. Och så var ett dålig. Ja, det blev någon slis där hårt i vattnet. Han tog in bra i den där gluggen. Helt enligt planen kom han. Jajamän. Perfekt att ha en sån där öppning den. Kan inte bli bättre. Måste ha något att sikta in sig på. Ja, han är nog så viktigt. Jag lämnar lite öppen yta åt dem. Ja. Vad fan, jag har en vingbreddare i vägen. Jag ser inte om han kommer. Vad helsike. Han kommer i gluggen. Där. Vem då? Där då. Vad var det?
Ja, det var nog 10 meter ungefär. Ja, det var 10 sekvens. Har du borrning där? Går du åt att ligga vett med vasspipa? Ja, vad gjorde du med det? Ja, det gjorde du. Ja, snyggt skott. Mycket snyggt. Trycker vi till en gång. Ja, det har hänt lite nu. 26. Ja. Oj, fan vad fint sånt här. Är det fint skall det? Fan, för högt, för långt. Vänt. Snyggt. Äntligen, hyfsat fäll. Ja, nu får vi igång apparaten. Ja då. Snyggt den. Ja, bra. Bra att den sköter det bakom. Ja. Och hugget med. Tur att vara vaken filman här borta. Ja, det var det. Det var bra upptäckt. Fasen var du pysslig med, satt och sov där borta. Ja, och ingen sömn i natt så lite halvtrött i kolat. Nej, det ska du klara av. Du är ute 90 bast. Vad sa du? Du är ute 90 bast. Nej, fick han i alla fall. Ja, du gjorde ditt jobb. Ja. Som du ska göra. Det var ju bra i alla fall. Ja, alltid något. Jag filmar någon dök här. Ställ dem. Kom för inte. Ja. Härligt motstånd det där. Riktigt fint. Snyggt. Ta han om en. Ja. Han drar kapp i luckan där. Får han lämnas öppet. Visst. Vad tur. Det går på rutin och mera. Svinget. Ja. Han sitter där han ska. Men i morse var det lite halvdant. Första. Ja, första skatan där. Sen har vi själv tesat. Hyfsat i varje fall. Ja. Ja. Ja, bra. Nästa där ute. Ja, precis. Thank you.
kommer han. Jag ser inte. Det här är tanken också. Herregud. Han tar ont. Men nu kommer han. Vart var det till? Ja, det. Kommer han inom håll, tror du? För långt är det. Nu kan du ta. Nej. Äntligen. Den där då, han satt långt inne. 45 minuter väntar han på den där. Äntligen satt han. Då tog han om honom med. Visst det? Var ju för väl. Ja, snyggt. Det var skönt. Ja, få kruta på en. Ja, det var det verkligen. Det var en till då. Ska se om den där kommer då. Ungskar, vi ska se om han kommer. Ja, han kommer. Bra profil. Han borde ju inte ta in. Vet alla. Nej. Nej då. Ja. Han tog en tunt. Fasen. Jag trodde det var lite halvkört där ett tag. Sen jädrar. Äntligen satt han. Jo. Till så kommer efter. Kommer jag på det. Han kan jag tror inte han hörde smällen. Du ser nu. Kommer det? Han kommer åkt här. Ja. Där. Där han landade för fan på skär. Och där filmar han. Ja.